ditt parti och likadana partier i Europa vill krossa det här samarbetet. Det är det valet imorgon handlar om, och det vore ytterst allvarligt. Men valet imorgon handlar om huruvida vi ska fortsätta låta Europa domineras av vänsterliberala krafter som vill sudda ut olikheterna mellan länderna i Europa, som vill centralisera makten, som vill fortsätta flytta ännu mer makt från de enskilda länderna till byråkrater och politiker i Bryssel. Det är det valet man har. Antingen så fortsätter man den här byggandet av en EU-stat, eller så bromsar man den utvecklingen och börjar ta några steg tillbaka, börjar återflytta makten till de enskilda länderna istället. Sen, jag måste vända mig mot det här, för i varenda debatt nu så lyfter du det här. Vi har prövat högernationalismen, säger du. I praktiken så jämför du mig med Hitler. Jag tycker inte att det är okej. Okay. Jag tycker det är ett utmärkt exempel på precis det tonläge vi inte behöver ha i den här debatten. Det finns inga likheter överhuvudtaget mellan mig och en imperialistisk, internationalistisk krigsherre som Adolf Hitler, eller nazismen, eller fascismen för den delen. Den jämförelsen haltar betänkligt, den jämförelsen är inte relevant. Där måste Jan Björklund få komma in. Har du verkligen jämfört nej. Jimmy Åkesson med Adolf Hitler? Nej, det är trams. Däremot så den högernationalistiska ideologin som nu växer i hela Europa var det som banade väg för diktaturerna, och där varje land skulle skapa imperier. Det är ju ni som bygger imperium, Jan Björklund. Det är ju Bryssel-eliten som bygger imperium.